Hej och välkomna till vår Q&A. Vi har hållit online-lektioner nu på våren och ni har skickat in över 300 frågor till oss. Ja, ganska mycket. Det är ganska mycket och vi hade inte riktigt möjlighet att svara på dem alla under lektionerna, så nu gör vi då en separat video där vi svarar på några av de frågorna som har kommit flera gånger. Första frågan är, varför finns poliser? Poliser finns för att trygga allas vardag och hålla ordning och reda i samhället. Och sen också för att utreda brott som händer och förebygga brott som händer. I korthet. Yep. Vad ska man göra om man känner sig otrygg på skolvägen? Första steget är kanske att berätta det för någon. Du kan prata med dina föräldrar eller sen med någon lärare. Man kan fundera över att hur tar man sig till skolan på ett säkert sätt. Jag kommer ihåg själv att jag var i lågstadiet ganska osäker. Eller jag kände mig lite otrygg på skolvägen även om det inte fanns någon orsak att vara rädd. Och det jag gjorde var att jag cyklade eller gick med kompisar till och från skolan. Och om inte någon kompis kunde komma med så då brukade jag ringa till min fammo. Och då fick jag lite tryggare känsla. Bra tips. Lisa, vill du berätta vad händer när man ringer 112? Ja, när man ringer 112 så svarar där en person som har blivit utbildad till det. Och sen frågar personen att vad som har hänt och du berättar, och sen kanske det frågas lite mer frågor och lite mer så här detaljerade frågor, var du är till exempel och vem är med dig, är du ensam och så vidare. Och sen så gör de där i nödcentralen sen det beslutet att vem de skickar på plats, att det är polisen, ambulansen eller brandbilen till exempel, eller alla tre också om det behövs. Ja. Så man behöver inte veta själv hurdan hjälp det är man behöver, utan man bara ringer och så får man hjälpen. Ja, och man behöver inte vara rädd för att ringa 112 om du någon gång funderar att nu borde jag nu ringa 112 i den här situationen, så då borde du redan ha ringt. Har polisen en helikopter? Nej, polisen har ingen helikopter, men ibland så behöver vi använda helikopter, men då tar vi hjälp av andra myndigheter, till exempel gränsbevakningsväsende. Om en elev slår någon annan i skolan, så hur får polisen veta det och vad gör polisen i en sån situation? Oftast är det läraren eller till exempel en förälder som gör brottsanmälan. Och när den här brottsanmälan kommer till oss, så sen så tar vi de personerna på förhör sen som behövs förhöras till det där ärendet. Och sen efter det, så om man är över 15 år, så efter förhören och allting så skickar vi vidare till en åklagare. Och åklagaren sen avgör att finns det någon orsak till att misstänka något brott här eller inte. Och ifall det är så kan det gå till en domstol till och med. Och för alla brott som begås av en minderårig, alltså att man är under 18 år, så görs också en barnskyddsanmälan. Ja, och ofta är de också sen med från socialen på de här förhören eller samtalen som man har. Ja. Jonna, om du tappar bort dig någonstans typ i skogen och du vet inte riktigt var du är, vad ska du göra för att få veta var du är? Skulle jag vara borttappad så det första jag gör är att ringa 112. Är det så att jag befinner mig i skogen, så då försöker jag nog hitta en väg först och kanske lite ta reda på att vilken väg är det frågan om. Men det lättaste då kanske är att förklara till den här personen som jobbar i nödcentralen att vad ser du runt dig? Finns det till exempel något hus eller några stora stenar eller något liknande? Och är det då inte i skogen men någon annanstans där du inte vet var du är, då kan man försöka kolla att finns här husnummer, vägskyltar, några skolor, något liknande, något liksom helt konkret som man kan säga att hej, jag ser det här, den här butiken. Så då kan nödcentralsoperatören ta reda på. Ja. Och ett bra tips är att ladda ner 112 Suomi-appen, för att när man ringer via den så då skickas din position direkt till nödcentralen så att hjälp kan komma då på plats snabbare. Ja, och om man hittar någon annan person så berätta åt dem att du behöver hjälp och de kanske vet var vi är. Ja. Vad tycker du, Lisa? Är det svårt att arbeta på sommaren när vi har så tjocka arbetskläder? Det kan bli ganska svettigt ibland. Ja. Och då skulle man nästan önska att man skulle kunna sitta där i bilen med AC:n på hela tiden. Men man överlever. Ja. Vi har nog olika slags kläder för olika väder. Exakt. Måste vi vara hela tiden på jobbet? Nej. Också polisen har semester och lediga dagar. Vid hur stor överhastighet blir man av med körkortet? Ja, det handlar inte alltid om exakta kilometer i timmen över hastigheter heller.
Det kan också bero på omständigheterna annars och hur du har betett dig sådär överlag när du har till exempel hamnat i en olycka. Yep. Så det går inte riktigt att säga sådär exakta kilometer per timme. Men kortet far ändå förvånansvärt lätt. Ja, så gör det. Så var försiktiga, håll er till trafikreglerna. Just det finns så. av en orsak. Är man skyldig att ersätta någon annans egendom om man söndrar den? Alltid. Alltid. Det är ingen skillnad var det händer eller hur det händer. Om den andra kräver ersättning så då är du skyldig att betala ersättning. Ja. Oavsett vilken typ av skada det är. Om man blir hotad, får man då slå den? Nej, man får inte. Absolut inte. Ja, och det här med självförsvar annars också är ganska knepigt. Det är inte så där simpelt som att om Jonna slår mig så får jag slå henne tillbaka. För att det får jag inte göra. Då blir jag också misstänkt för misshandel. I första hand i en situation var du blir hotad eller någon gör något våldsamt mot dig så ska du försöka ta dig bort från den här situationen och söka hjälp. Och ifall du inte kan göra det, om det är liksom helt omöjligt för dig att komma ur den här situationen utan att du använder våld, så då får du använda den våld som behövs för att du ska komma ut ur den här situationen. Exakt. Men inte för mycket våld heller. Att den viktigaste regeln är att försöka komma bort från den här situationen utan något slags våld alls. Ja. Och till exempel då i en sån här situation så om någon hotar dig, den här tiden som du använder på att slå tillbaka, den tiden kan du använda till att fara därifrån. Spring därifrån, sök efter hjälp, berätta för någon vuxen eller ring 112 om det behövs. Kan man få fast någon som mobbar anonymt? Ja. Man är aldrig anonym på nätet, även om ditt användarnamn är något user 123. Polisen har egna sätt för att ta reda på vem som ligger bakom olika konton och vi får också reda på vem som är där. Och det blir förundersökning om någon gör en brottsanmälan. Måste en polis komma på plats om 2 bilar har krockat? Oftast om man ringer nödcentralen så kommer nog polisen på plats. Det är inte alltid självklart heller. Men att ofta när någon har krockat så har det ju hänt något att någon deras part har gjort något mot trafikreglerna då. Och då kan man få böter för det. Ja. Så ganska ofta. Precis. Men till exempel om det skulle vara en liten krock på en parkering och båda som är inblandade eller om det är ännu flera inblandade, om de alla är okej, ingen har fått några skador, så då kan det räcka med att de ger sina uppgifter till varandra och berättar att vilka försäkringsbolag har de på bilen och på det sättet så körs det sen via försäkringen. Den som är skyldig till olyckan så den personens försäkringsbolag så sköter de det. Är polishunden alltid med? Ja, man skulle önska att den är alltid med, för de är ganska söta. Fast de kan också vara ganska skrämmande. De är nog ibland. ganska läskiga. Ja, för de är ju tränade på så vis. Ja. Men de är supersöta ofta och man skulle önska det. Men nej, de är inte alltid med. Men ifall det behövs hund, till exempel för att hitta knark eller vapen eller en människa som har tappat bort sig, så får man nog en sån på plats. Exakt. Får man fota andra utan lov och publicera på nätet? Nej, det får man inte. Det är ett brott. Man måste alltid fråga om samtycke om man tar något foto och vill sätta upp det till exempel på Instagram eller TikTok, så då måste jag fråga lov om jag vill sätta en bild på Lisa till exempel. Ja, på stora allmänna platser får man ju ta bilder utan att fråga alla de där människorna där runt. Ja. Men om jag tar bild bara på Jonna när hon fast sover, så jag får inte laga in den på något Snapchat utan att jag frågar henne. Ja, så är det. Det här är en spännande fråga. Om pappa kör över hastighet med mammas bil, vem är det då som betalar de böterna? Pappa betalar. Ja, alltid chauffören som är ansvarig över sina egna fel. Chauffören betalar böter. Hur långa arbetsskift har polisen? Det varierar lite var man jobbar. Är man på fältet så jobbar man oftast i 12 timmars skift. Men jobbar man i utredningen eller någon annan enhet inomhus så är det vanliga veckodagar, helt måndag till fredag, 8 till 5 ungefär. Får man fara till ett övergivet hus om ingen äger det där huset? Nej, och det är ju nog så att det är alltid någon som äger det där huset, även om det kan se övergivet ut. Och det är faktiskt frågan om stöld om man bryter sig in i ett sånt hus som ingen bor i. Även om man inte har för avsikt att stjäla någonting därifrån så utreds det ändå som stöld. Och skulle det vara ett hus där någon faktiskt råkar bo, även om det ser övergivet ut, då är det grov stöld. Ja. Plus att det är farligt att gå in i de där ödehusen, för att de är ju ödehus på grund av en orsak, och antagligen är det att de inte är i sånt skick att man kan gå in i dem. Exakt. Golvet kan rasa, det kan finnas asbest som påverkar hälsan, vad som helst. Är det roligt att vara polis?
Jo, jag tycker att det är roligt. Jag tycker också det är jättekul. Speciellt att köra polisbil. Ja. Vad tycker polisen om trimmade mopeder? De är inte bra. Inte bra. Nej. Trimmade mopeder, de är ju inte gjorda för att gå så hårt som de går. Så det är också en fara för den där föraren av dem. Och är det så att man till exempel har mopokort, så då har du ju fått körkort till ett sånt fordon som högst får gå 45 km i timmen. Men är den här mopon trimmad och den går hårdare än det, då skulle den kunna klassas som en motorcykel. Och du har ju inte körkort till en motorcykel. Du vet inte hur ett sånt fordon beter sig. Då blir man av med kortet. Ja, och det kan vara jättefarligt för andra dessutom, inte bara dig själv. Vem avgör om det är frågan om brott? Det är så att när brottsanmälan kommer till polisen så då får det vidare till förundersökning. Polisen kollar att okej, att har här hänt ett brott. Om polisen misstänker brott så då utreder vi det. Vi kallar in folk på förhör som är inblandade och sen när förundersökningen blir klar så då skickar polisen vidare det till en åklagare. Och åklagaren utför en åtalsprövning vilket innebär att också åklagaren kollar att har här hänt ett brott? Att kan jag väcka åtal? Om åklagaren anser att ja, det är nog frågan om brott, här finns tillräckligt med bevis, så då väcker åklagaren åtal och det får vidare till domstolsbehandling. Alltså, man får till tingsrätten först och är det så att domarna där sen anser att ja, här har hänt ett brott och den misstänkte är skyldig, så då kommer en dom. Polisen kan avgöra små, lindriga brott och ge böter för dem. Men att allt lite större eller allvarligare, så där kan vi inte bestämma. Så är det. Har du någon gång tagit fast ett barn som till exempel har snattat i butiken? Jo, flera barn. Jag också, tyvärr. Vad är de högsta böterna man kan få? Den största böten man kan få är 120 dagsböter. Men dagsböter funkar ju så att den går efter din inkomst. 120 dagsböter är då en väldigt stor summa, så böten är troligen ganska stor oavsett. Men om du till exempel har en låg inkomst så är böten också lite mindre. Har du en hög inkomst så är böten troligen väldigt stor. Som sista fråga tar vi, hur blir man polis? Man kan studera till polis i Polisyrkeshögskolan i Tammerfors, både på finska och svenska. Ja, och skulle ni vara intresserade så gå in på polamk.fi så hittar ni all nödvändig information där. Tack för att ni har kollat. Det är alla frågor vi kommer att svara på den här gången, men vi har ju online-lektioner också på hösten så ni kommer att ges en möjlighet att ställa ännu flera då, så kanske det kommer en till frågevideo. Och kom ihåg att följa polisen på sociala medier så syns vi i nästa video. Tack för att ni kollade!